Okej. Men jag får den att fungera, så vi är upp och scoutar en gång. Alltså det är inte jättebra försvarat så att du vet, men... Du får tänka att det är vi som har gjort det. Okej. Simon, du tar där, jag tar andningången. Andringen går ju inte ens försvarad, vad är det här? Vad i helvete? Hjälp! Shit! Shit! Du körde på honom! Nej! Gå snart! Simon, de är osynliga! Power! Det var roligt att du körde. Vad kul ändå. Det där ihop. Så har ni-